Hallå där! För ungefär 100 år sedan så bestämde jag mig för att börja med smyckedesign. Det var i samband med när jag sjöng en operarefräng i Melodifestivalen. Jag satt nedanför scenen tillsammans med en av låtskrivarna och vi pratade om middagen som skulle vara på kvällen för alla medverkande. Vi skulle åka i buss från Växjö till Kosta och äta en god middag och pröva på att blåsa i glas och sånt. Mingla lite grann. Och då sa jag till honom att jag skulle vilja göra mina tavlor, mina färgstarka tavlor, kattmotiv och sådär på glas och fat. Och kanske man skulle prata med Kosta om det. Då berättade han att han är guldsmed och han hade sett mina tavlor på nätet och tyckte att de skulle passa väldigt bra, att mina motiv skulle passa väldigt bra till smycken, för de var liksom bulliga och härliga, tyckte han. Ja, varför inte, tänkte jag. Det är ju egentligen en idé jag hade sen långt tillbaka när jag bodde i Saudiarabien och fick uppleva allt fantastiskt de hade att erbjuda i smyckeväg. Och där tror jag att min fäbless för det stora smycket skapades. Stora smycken med massor utav briljanter, safirer, rubiner, emeralds, smaragder. Så jag hade ändå tänkt att jag ville bli smyckedesigner någon gång i livet och kanske då som pensionär, att jag skulle ägna mig åt det. Efter några månader så kom en prototyp till mig där smeden, guldsmeden här, som också dessutom är en av Sveriges främsta smeder, och han heter Peter. Och då kom en prototyp utav min tavla Himlakatten, och den så fint smycke, och jag kände, ja men här har jag hittat någon som fattar det här med lite tyngre, lite större och så vidare. Och så jobbar vi ihop, jag åkte ner och träffade honom flera gånger och vi gjorde såna här stora grejer i silver. Vi lät bara liksom vår fantasi stoppa oss. Så då beslutade jag mig för att kanske gå ner en aning och göra lite mindre smycken. Och sen hade jag ju gärna vilja göra grejer i guld. Men det skulle ju kosta hur mycket som helst. Så jag fick nöja mig med brons. Och då blev det den här katten. Katthuvudet som är egentligen ett upp- och nervänt hjärta i brons. En smed här i Luleå också fick också göra en prototyp utav samma form, hjärtformen, men då är den betydligt smalare. Och i den här är guld faktiskt. Ni kan se skillnaden mellan brons och guld. Nu är den här inte putsad, så när man putsar den blir den aningen ljusare, men det här är då guld. Och jag gjorde också min krona som jag har designat. Och så satte jag på briljanter i ögonen på katten och även på kronan. Så det här är en sån här som jag bara gjort till mig själv som minne. Jag gillar så mycket det här med brons så att jag fortsatte att göra en tavla, klätterkatten då, som jag har som tavla också. Gjorde jag i brons. Och det är lite snyggt tycker jag när det är stort och det är brons. Det, ja, jag gillar det. Och jag inkorporerade sen lite guld i alla fall i mina smycken därför att jag tycker att det förhöjer. Och sen, vi har ju ofta en klocka som är kanske både guld och silver färgad, och då kan det passa att våra smycken också är det. Ja, fortsättningsvis då med min design som nu skulle heta Himlakatten. Grunden är ju min Himlakatten-tavla som är egentligen min son. Och han har faktiskt gjort bakgrunden också till den här tavlan. När han var 2 år så målade han.
Och sen satte jag den här katten som jag tycker personifierar Max. Ja, det fick heta Himlakatten, för jag ville inte ha ett namn med Å, Ä och Ö i. För det tycker inte jag är så snyggt. Ursäkta. Men, i alla fall. Så de här katterna då jobbade jag hårt med att få fram i tid för premiären den 25 november 2005. Premiären skulle vara på min namnsdag, Katarinadagen. Det tyckte jag passade med Himlakatten. Så jag jobbade stenhårt och fick veta av min smed längre ner i Sverige, han kommer inte hinna. Klart. Och jag hade parallellt också startat upp ett arbete med smeden här i Luleå. Och nu var jag på honom varenda morgon. Så fort jag hade skjutsat Max till skolan så var det in till smeden och få honom att göra som jag ville. Om jag säger att jag fick vakta lite grann. Därför när jag kommer dit på eftermiddagen trött och ser mina smycken, då orkar jag liksom inte reflektera. Men på natten vaknar jag och bara, shit. Han hade bytt ut ringar. Alla fästen till mina katthuvuden såg olika ut. Och det ska ju vara exakt samma fästen, samma runda ringar alltså. Och så kom jag på det mitt i natten och på morgonen var jag dit och sa, du vet, det här går ju inte, du måste ju. Och jobba på för att hinna få klart. Vi gjorde ju många. För jag hade ju annonserat annonser under en hel månad om premiären när Himlakatten skulle ha premiär på Boströms Ur och Guld i Luleå på Smedjegatan. Så kom då premiären och vi hade laddat upp smycken i butiken. Och jag hade sett framför mig butiken full med folk. Och det skulle säljas som bara den alltså. Ja, det kanske var 7 personer i butiken. Och jag hade ju satsat alla mina insjungna pengar på den här kollektionen alltså. Jag hade satsat så mycket arbete och kraft och annonsering. Så jag var ju såklart jättebesviken. Men det fick jag ju inte visa naturligtvis i butiken att jag kände mig besviken till de som kom. För de kom ju. Men det blev en succé. Det sålde väldigt, väldigt bra och fort. Och då veckan därpå fick jag ju mina, ni vet, mina bulliga katter. Så nu hade jag både bulliga katter och platta katter. Så folk hade liksom ett urval och jag kände, åh, nu har jag nästan en kollektion här. En hel kollektion. Jag hade också gjort lite örhängen och det är då med den här kronan. Och den är full med stenar, kubiksikonstenar. Och såklart gjort de här kronorna som belocker också. Stöta i samma form. Och då såg formarna ut så här. Helt enkelt, väldigt enkelt. Man häller då alltså silvret här i. Och sen tar man loss det gummi det här. Tar man loss det och sen putsar man och får till fina kanter. Jag gjorde också Himlakatt faktiskt. En pytteliten Himlakatt som i silver också som man kunde ha i halsen. Också väldigt populär. Men det gjordes inte mycket av varje ändå. Ni vet, jag kör ju att jag gör inte mycket av varje modell. Fast jag kanske borde, för formar är väldigt dyra. Och ibland så behöver du i ett och samma smycke flera formar. Men i alla fall, så gjorde jag av belock så blev det också örhänge. Och alla belocker som jag gör är egentligen tänkta att ha runt handleden. Men såklart så går det att ha i halsen också. Så det ska bli jättekul nu att se vad jag ska producera här under våren. Om det ska bli någonting som kommer till sommaren eventuellt. Eller kanske jag väntar till hösten. Ja, det ska vara kul att ha någonting till sommaren faktiskt. Vi får se vad det blir.
Tack för att ni lyssnade. Det var en liten del utav min smyckeresa. Och kom ihåg, feel it, believe it, have it.